I uppgift 3 så ska det bestämmas en... Nej, det ska bara ha den lodräta asymptoten. Alltså i den här riktningen. Och man tittar hela tiden på vad som händer. Vi kan väl skissa lite grovt bara. X och Y. På det här viset. Så de punkter som är intressanta, det är där det blir noll. Och speciellt när det blir noll i nämnaren, för då blir det ju oändligheter. Någonting dividerat med något väldigt, väldigt litet, det blir ju någonting väldigt, väldigt stort. Det innebär att vårt funktionsvärde närmar sig plus eller minus oändligheten beroende på vilket håll man närmar sig den här nollan i nämnaren. Så när x är lika med minus 2 så händer det någonting intressant. Där någonstans. Där har vi minus 2. Och om vi tittar på vad som händer. För övrigt kan vi också säga att när x är lika med 3, då är ju funktionsvärdet 0. Här kommer den på något vis att skära vår x-axel, ett nollställe. Men i punkten x lika med minus 2, då ska vi se vad som händer. Om x är mindre än minus 2, då är ju det negativt här. Och där nere är det också negativt. Så det innebär att det är minus dividerat med minus. Då är det något positivt och någonting antagligen väldigt, väldigt stort. Så det innebär att den sticker, när den närmar sig punkten minus 2, då kommer funktionsvärdet att sticka iväg mot plus oändligheten. Jag ritar inte det speciellt noggrant här nu, men så någonting. Och sen när den kommer, om den närmar sig minus 2 från höger blir det. Då är det positivt. Och där står det ju fortfarande då minus och minus. Och det, då är det fortfarande negativt tal. Och ett väldigt, väldigt litet. Nej, förlåt. Ett väldigt, väldigt stort negativt tal. Alltså vårt funktionsvärde. Och det tolkar vi som att då kommer den här nerifrån. Så här. Och sen så har vi räknat ut att den svänger ju mycket jämnare än vad jag gör här nu. Snyggt. Jag sa att det bara skulle vara skissartat, men någonting sånt här. Ungefär så här ser den ut. Och den asymptoten som vi söker, den lodräta, det är den här. Så x lika med minus 2, det är en lodrät asymptot i det här fallet.